bitch, yeah, I boss. Bite när du printar min Insta collage. Walk one, Peter, one, sling it, boss. Esto es pa' ti, papito. De mí, Lady V. Lady LP, y'all. Este papito estaba bien chulito. En la pista me veía suavecito. Su cuerpo lo quiero comer enterito. Dale todo mi ponelo bien yadito. Utanför så kommer du och bara, jag ska prata med dig nu, bakom hörnet. Och jag bara, oh my god, aldrig alltså. Livet. Han ropar Eger, Eger. Jag sa du talar med en kvinna nu så kopplar man dig upp för dig. Och sen den dagen har jag varit allergisk mot ordet jag kan inte. De hade stängt insläppet, knäppte mina fingrar. Min rulla hela min klick. The rap! Boom. Kör bara klappningen. Fan vad duktig du är, Melika. Ja, tack. Värsta programledaren. Nu kommer du...